Rita es sama coordinate system graph R0 til i er lika med x minus x upphöjt till 2 minus 4 och i är lika med x minus 2. Graferna skär varandra i två punkter. Ange koordinaterna för dessa punkter. Jag ska kolla. Jag ska förbereda. När jag förberett, som ni ser där nu, så har jag den där röda är min x upphöjt till 2 minus 4 och den blåa är x minus 2. Och de skulle korsar varandra i två punkter, som ni ser där här nu, vilken punkt är det? Så den här punkten är, och jag ska trycka den nu. Den där punkten. Så ser ni att den här är negativ 1 och negativ 3 och den här punkten är 2 och 0. Så svaret är negativ 1 och negativ 3 och sen 2 och 0.